Jag tänker bara berätta en liten snabb sak. Att den serien State of Decay. Decay. State of Decay, den här zombie-serien. Gillar ni den tyvärr? Förlåt så himla mycket, men det här spelet är så himla stort. Jag avslutar den serien här. Jag vet att jag inte har klart ut så många spelar på den här kanalen. Men jag räknar liksom Fable som ett utklart spel eftersom det finns knappt kvar av det. Det enda som är kvar är typ en attack. Den kan vi visst göra, men jag har inte bara lust med det. Så det är det enda vi har kvar. Och sen nu kan vi göra den här videon. Och sånt där. Och den här videon fast den kommer inte att se typ Decay-tema. Så det är bara så att vi gör det. Yep. Hey, okay.